Nu står vi här nere på framridningen, eller idag har arenan blivit en framridningsbana istället. Och många kanske känner till hur det går till på en nationell tävling, men imorgon drar de internationella tävlingarna igång här under Göteborg Horse Show. Och då har vi FI Stewards till vår hjälp. Hej, Lina Dahlberg. Hej. Du, vad är ert jobb som stewards här lite grann under de här tävlingarna i Göteborg Horse Show? Ska man göra en liten översättning från de nationella till det internationella, så kan man säga att vi är en grupp som är överdomare. Så att vi är inte inne på banan, men vi är bakom kulisserna för att se till att säkerheten fungerar, att det går så schysst till som möjligt, se till hästarnas välbefinnande och framförallt hjälpa alla hästskötare och ryttare till rätt ställe i rätt tid. Men ni hjälper inte till inne i själva tävlingen så mycket, eller hur fungerar det? Alltså inne i själva dömandet, där är en helt annan grupp av människor, domare, ett antal som gör det. Och sen är vi ett gäng utbildade internationella funktionärer som är bakom. Och vi tittar bland annat på säkerheten i stallarna. Vi går även nattetid för att se till att hästarna, allt kan ju hända. Och då är vi i ögonen där, tar kontakt med hästskötare eller den som har uppgetts som telefonnummer. Och veterinär kanske, om det skulle gå så illa. Du, hur många är det ungefär som jobbar här under tävlingarna här i Scandinavium? Vi är väl ungefär en 10-12 steward totalt. En chief steward i varje disciplin, en i hoppning, en i dressyr och så kallar man en overall som är liksom huvudansvarig. Du nämnde warm-up tidigare och det är ju precis det som först går här bakom oss just nu. Vad är din roll här när ryttarna värmer upp så här dagen innan? För då ser man ju ofta att det står en steward här vid sidan och håller lite grann koll på dem. Det stämmer. Vi tittar ju lite grann på, ja, allt möjligt. Återigen, säkerheten. Det kan ju vara saker som arrangören har missat också. Vi är ju inte här med några pekpinnar, utan vi gör ju detta tillsammans. Och sen så ser vi ju lite grann till att det går schysst till när man värmer upp hästen med utrustning. Det finns ju ett ganska omfattande reglement runt alltihopa. Vad de får och inte får. Och olika lite grann på dressyr och hoppning givetvis. Och ska de hoppa så måste de ha hjälm och spörlängd och allt vad det nu kan vara. Så det brukar man få fräscha upp lite grann och brukar vi ha ett litet möte så man fräschar upp. Det händer ju alltid nyheter, så är det. Hinner du kolla någonting själv och njuta av tävlingarna? Inte så mycket. Man är nöjd om man har sett ett par, tre ekipage inne på banan. Men jag tycker det är den roligaste biten är bakom kulisserna. Tack så mycket, Lina Dahlberg. Tack så mycket.